det bra och alla kommer och ställer sig bakom mig och alla stod där. Där jag svett och bara rann av mig innan han sa för att köra. Vad la du i backen? Ja, det, jag tänkte jag lägger den här och grav alltså. Här sitter jag och arbetar. Man kan se här. Och vem kommer in genom dörren om inte Alice? Vad har du med dig? Oj, han har handlat. Väska. Nya skor. Sprayburkar. Briller. Fan, det är för skit. Är det min ställning? Ja. Det är min ställning som jag har beställt. Där kan jag säga. Nya briller. 99 kronor på 24MX. Det är jävligt bra pris. Var med. Där har vi ett par handskar till mig. Och där har vi en tröja till mig. Nice. Har vi med. Strumpor. Paraply. Ja. Visst då. Snabba. Ta på dig dem. Snabba brillor. Med headsetet. Med headsetet. Och så går du ut och hjälper en kund. Vad fan har du? Det är värt. Han lär på lunchen. Ja. En cross-tröja. Och ett lite ordentligare skit. Vad menar du då? Ska vi köra cross? Första? Första gången på någon sandbana. Sandbana, extra tungt. Jag köpte lite baguetter till oss som vi ska ha på crossbanan. Ja, men jag är dieter ju. Så, det finns ingen del att vi kör kross. Nu lämnar vi här. Hej Linus! Nej. Vinka då för helvete. Ja, det är gott jag har jävla bönor! Solen skiner. Fucking taggade. Satan blåser. Nu ska vi alltså till Ängelholm, utanför Ängelholm, Munka Ljungby. Köra sandbana. Och det är första gången för Alex, där är du. Så jag sitter i bilen. Han jobbar som vanligt. Vi ska tydligen inom biltävling eller vad, köpa en sån här miljömätare på det krav. Vi har inget. Jag har hittat där ingen. Vad kostar han? Oj, vad du spenderar idag. Alltså, fin lite matta. Stor jävla matta faktiskt. Här har poppat. Det är några mil. Ja. Soppan där också. Det tar en timme, 10 minuter. Nu kommer han klabbe. Du börjar bråka direkt. Akta nu mattan, den är helt ny. Vem ser den? Det är din. Precis. Du har fan inte kört. Vilken är det? Oh, detta blir jobbigt. Jag har bara hållit säger, nu ska jag fan med spriten.
Jag har stått och kickat jävligt. Startar inte? Nej. Måste vara gammal soppa eller något. Ja. Har du kört? Jag har bara kickat. Jag har bara kickat. Tänder inte ens på 5 öre. Kan vi kolla gnistan? Tänderna är inte där. Piss, jobbigt. Fy fan, mina händer orkar inte. Tar man en liten kaka också? Hej. Kolla. Kör då. Passa barn istället. Det kan vara bättre. Jag håller mig till det. Alex har inte kunnat köra, för ja, den ville inte starta. Så han kom hit helt i onödan. Så även om man inte provar grejerna inför säsongen.
Jag har ont i min höft. Det var roligt som fan. Jävligt roligt. Tills nu. Fy fan. Kolla in i kameran. Min höft. Vad kul det var, Alex. Jätteroligt. Ja. Han har i alla fall fått varma stiftet med en tända. Ska jag ha en dubbel snus? Det är så här startat nu. Den satt här. Rätt ner på hampan. Det är kallstart vi har nu. Vi ska köra den i en timme. Ja, det är nog gott. Känns faktiskt. Hur många mil är det? Tre mil? Ja. Mm. Spännande. Ja, så kul. Så 3 kilometer i timmen. Ja, bra. Mm. Ha det gott, Alex. Så, det är sten. Tack för det. Ha det bra. Nu sista passet, trillade jag. Det känns som att jag bröt ut min fot. Jag vred när jag landade. Det var ont så in i helvete. Så det blir nog ingen paddel nu på ett tag. Jag satt hon med sin brutna höft. Jävla kär. Det var skratt. Wow, det var jätteont. Så att, nu är vi hem. Tack så mycket. Ha det fett. Ha det gott. Ha det bra.